Nu håller jag på att flytta. Har du flyttat? Jag håller på att packa. Packa vad? Alla våra saker i vårt hus. Jaha. Det är svårt att veta vad man ska spara och vad man ska slänga. Vad säger du? Det är svårt att veta vad man ska spara och vad man ska slänga. Askfat, ska du spara askfat? Ja. Ska du börja? Ska man inte röka pipa om man hur sitter det? Nej, jag vet inte om man ska det. Ja. Jag vet inte om man ska det. Och hur lång tid trodde det skulle ta alltihopa? Jag tänkte vi skulle göra det på det i hela huset. Okej. Gut point. Jag tror jag är lite tidsoptimist här. Ja. Eventually. Jag fattar inte när det börjar, jag tänkte att vi inte börjar i sommar. Vad är det? Det är klart här inne. Vad gör du? Va? Ja, du vet dammsuga gamla huset också? Ja. Ja, Här inne är det klart. det är klart till. De ska bara ta sakerna. Ja. Varför inte? Det där inne gör ingenting om de inte tar saker. Vad säger du? Alltså det gör ingenting om de inte tar saker. Men de måste ta det någon gång. Ja, här är det räkningar här inne. Är det? Var? Ja, jag tittade i sängen. Var det någon som låg och sov? Och sov? Okej. Han tyckte inte om att jag väckte honom. Nej. Jag är precis still. Ja, okej. Ja, ja. Det händer. Bara. 2 våningar kvar. Vad sa du? 2 våningar kvar. 2,5. Ja, alltså jag har ju 3 rum här. Ja, okej. Jag får gjort det. Jag la det. Puss, puss.